Nu har jag skapat lektion 3 under innehållsbiblioteket. Eleverna kan se det, men de vet nödvändigtvis inte att en ny sida har kommit fram. De kan själva, eller så kan jag kopiera och klistra in dem under till exempel åhörarkopior, eller ifall jag vill ha det som en hemuppgift så lägger jag under den fliken. Och jag kan högerklicka och kopiera. Men det här är ganska jobbigt, speciellt om jag har många elever. Betydligt enklare är att jag har sidan framme. Jag ser till att jag har anteckningsbok för klassen framme och går till distribuera sida. Om jag vill ha det här som en hemuppgift väljer jag hemuppgift. Och nu kommer den här sidan att automatiskt läggas till alla elevers hemuppgifter. Och det kan jag kolla så här. Som lärare skulle jag kanske gärna förbereda och inte vill att alla hemuppgifter och prov syns på förhand, men det skulle vara trevligt att ha dem ändå i anteckningsboken. Då kan jag gå till hantera anteckningsböcker och aktivera avsnittsgruppen endast lärare. Om den inte syns så kan du framtvinga en synkronisering genom att högerklicka och välja synkronisera. Och nu kom endast lärare-delen fram. De sidor jag lägger till här kommer endast att synas för läraren, inte för eleverna.